Laga nyttig mat på enkelt sätt. Detta är Crockpot Slow Cooker. Ett spännande sätt att laga mat som gör att du kan äta sunt och laga god nyttig mat från förrätter till desserter. Att laga mat med en Crockpot Slow Cooker är perfekt för dagens stressiga livsstilar. Några av våra slow cookers har en löstagbar kastrull som gör att du kan sortera innan du tillagar. Förbered, lägg in och ät. Timern på våra programmerbara modeller håller reda på exakt när maten är klar. Crockpot Slow Cooker lyfter fram alla de naturliga smakerna genom att maten lagas i sina egna safter. Du kan fortsätta en aktiv livsstil och ändå njuta av god hemlagad mat. Den löstagbara kastrullen i stengods är ugnsfast och kan användas för uppvärmning. Den tål maskindisk och är enkel att rengöra. Hög kvalitet och enkel att använda. Det finns en Crockpot Slow Cooker för alla stilar och smaker. Vi skapade den första elektriska slow cookern och fortsätter att utveckla för näringsriktig, lättlagad och god mat. Tänk slow cooking och börja redan nu att laga mat i en Crockpot Slow Cooker.